Då ska jag säga det till pappa också. Ja, det får du göra. Hej då tjejen. Hej då. Ja, det är jättebra nu. Mm. Och så hörs vi... Ja, vi hörs om en timme. Ja, det gör vi. Ja. Gadial. Hej då. Hej då. Hej då. Jag är hemma igen. Jag har varit hos min familj nu igen. I helgen. Inte fredags då. För då är jag i Göteborg med min granne. Alltså det vill jag Lisa och även min person. Vår kutta person faktiskt. Sara Ia. Så vi är fortfarande vår kutta person fortfarande. Även hon slutar. Hon slutade vara det den 30:e faktiskt, för hon sa det till mig om det sist faktiskt. Faktiskt. Jag var trött faktiskt, så det är lugnt. Hej Victoria. Hej hej. Det var Mikael. Det var min granne. Hej hej. Hej hej. Hej Adam. Så där. Nu går vi in här. Jag ska ha på mig mina solglasögon imorgon igen faktiskt. Imorgon, jag jobbar bara imorgon, tisdag och onsdag och sen är jag ledig sen. Faktiskt, jag ser det Sindra. Så vi ser så här, men jag fortfarande. Jag ska byta om, inte än, men jag ska imorgon ge tid här gången. Jag är ganska trött just nu faktiskt. Jag har ju gjort det genom att inte säga egentligen i vloggen. Ja, just. Idag har jag ett reverberpaj idag. Jag är ganska trött nu, faktiskt. Jag får ta lugnt bara nu. Jag ska göra 10 saker ändå, så det är lugnt. Faktiskt. Efter 5 summerar vår säsongen 2023. Jag ska också summera, fast inte vår säsongen då, men annat sätt. Så jag är helt slut, ska jag säga. Jag kom hem precis nu. Jag kom precis hem faktiskt. Jag har följt upp i helgen, så det är därför jag är trött. Jag gjorde ju några vloggar hemma i Lerum förut.
faktiskt. Och jag kommer göra lite, självklart göra min vlogga, självklart. Och självklart kommer jag göra det, såklart. Och dessutom så är jag väldigt mycket barnlik, jag säga. Jag kollar ju på gamla bilder på mig när jag var liten faktiskt. Tidigare är de lite med bara sån sak, jag kan inte ha sagt innan. Så nu. Idag har Victoria tittat på bilderna. Titta nu. Idag har Victoria kollat på gamla bilder när hon var liten. Vi ser den här vloggen. Det var så här faktiskt. Jag gjorde det förut. På mig förut. När jag var liten. Eller ja, som små barn kan tänka så kan säga. Jag blev ju matad utav min storebror. Till och med på en sån sak. Ja, det har varit så mycket verkligen. Jag var lite i alla fall. Faktiskt, det finns en del att ta ut och säga. Men det är som är kul att kolla på bilder faktiskt. Då får man se bara, nej men gud, hur ser ut så här typ. Så det är, och jag har reagerat på mig själv så kanske egentligen att jag gjort förut. Eller ja, titta på gamla bilder när jag var liten så kanske egentligen. Så kanske egentligen, nu är det förut. Innan jag stack, faktiskt. Eller ja, när jag och min bror var små så kanske egentligen. Det är nu, Victoria har tittat på gamla bilder när hon och hennes bröder var små. Typ ungefär så. Så tänker jag nu. Jo, det är det. Faktiskt, för jag får passa på att säga det till er. För att jag brukar kolla på bilder ibland på mig när jag är liten. Men det här är absolut det nyaste. Jag har just vloggat jag faktiskt för er egentligen. Det har jag inte gjort. Egentligen. Jag har ju vloggat när jag visar bilder från min skoltid. Alltså min och Tindras skoltid. Väldigt mycket på loggböcker och sånt här. Som jag har hemma hos min familj. Men också. Ja, jag har också till och med. Inte bara det. Jag har också kollat mycket på filmer när jag var lite också, så det finns en del vloggar, så jag har ju själv gjort en del vloggar utanför att kolla mina loggböcker också faktiskt. Det har jag också gjort och själv, som att jag har flät tidigare och sånt här, och att jag har haft, vad var det, trehjuling bland annat, och även allt ifrån det till att jag kunde börja prata när jag var fyra år. Sen började jag efter att jag täckte stöd och alla de här sakerna. Faktiskt, så det är, men den här vloggen är som det är, som jag sa precis, att jag har kollat, eller som att jag har tittat på bilder när jag var liten, eller när jag och mina bröder var små, verkligen. Faktiskt. Och som jag sa där, tiden är om det till och med. Det är så här nu. Victoria har tittat på gamla bilder, så nu. Victoria har tittat på gamla bilder Victoria tittade på gamla bilder när hon och hennes bröder var små. Eller ja, små. Minns inte den här vloggen. Det var samma just. Faktiskt. Det är det som jag sa ut. Innan jag stack. Och sen så fick jag en grej efter det. Och sen efter det så stack jag. Jag ska hem till mig faktiskt. Alltså hit, så är jag nu. Faktiskt, för jag bor ju inte bara hemma med min familj bara, jag bor också här.
Jag vet inte hur jag får faktiskt. Jag orkar inte. Alltså, det är det jag. Jag vill inte scrolla. Jag vet inte vad tvåan på faktiskt. I nästa vlogg så, som jag ser då, du vet jag inte än, men det kommer så en titel till den vloggen faktiskt. Det är inte om jag var liten i alla fall. Nej, nej, nej. Det här var första gången som jag gör den här vloggen faktiskt. För jag har inte gjort innan faktiskt. Faktiskt, för en gångs skull. I nästa helg, vet, jo, jag är i nästa helg, så jag är precis där, gud tjej. Jag åker redan nu på torsdag igen. Men det är så jobbar jag bara imorgon och tisdag och onsdag och sen är jag ledig sen efter det. Torsdag, fredag, lördag, söndag. Så jag är ledig 4 dagar faktiskt sen. Det kommer bli jätteskönt. Men så morgon kanske inte, kommer inte jag inte få dock inte. För jag måste gå upp tidigt ändå. För att det beror på att jag är iväg väl en slags tid, någonstans där. Någon tid där faktiskt. Jag ska hinna till segellägret. Jag har ju ingen flytväst här hemma. Dock inte. Jag får ju alltid låna där. Så det är inte därför. Jag vill inte köpa någon egentligen. Egentligen ska man ju köpa en egen flytväst egentligen. Det har ju Tindra sagt till mig. Att men köp en egen flytväst Victoria. Så här. Så slipper du att ta någon där så här. Men det är lättare att ta där för att jag aldrig köper, så här, jag brukar inte köpa sånt egentligen. Om man ska göra det så måste ju mina föräldrar göra det. Egentligen, det är de som har koll på vilket klädesplagg som passar in på mig. För det är saker så egentligen. Innan jag går ut och lämnar med blommor så måste jag byta om snabbt innan jag gör det. Och packa upp några saker faktiskt. Men innan det så bara så bytte om först innan jag gör det. Innan det. Och innan så har jag strömmen tillbaka igen. Faktiskt. Men däremot så, jag har också gjort något om polo också strömmen. Däremot. Jag är väldigt trött. Jag ska göra te. Nu är jag dig. Ja, just. Ni ser på mina ögon att jag är väldigt trött. Så är det att ni passar upp på dig. Nej, det hör inte jag. Hur är det? Ja. Oj då. Ni ser att mitt hår är väldigt långt. Jag ska klippa mig. På tisdag ska jag göra det. Nej, vad sen ska vi? Jag ser ändå på dem ändå. Jag är fast väldigt trött. Jag måste gå och lägga mig i tid den här gången. Jag säger bara det och så gör jag inte det. Men den här gången, min allvar nu. Den här gången är jag ärlig mot er. Jag kommer att göra det den här gången. Just, för jag är väldigt trött så jag måste lägga mig för att ändå. Vid 10 för att faktiskt försöka komma i tid den här gången. För att i sängen för att jag ska upp och jobba igen imorgon. Det är därför egentligen. Faktiskt. Men det var så sa det om polen. Jag ska vlogga om det. Faktiskt. Det var det tidigare nästa gång jag hade just. Jag tänker bara nu. Vi i familjen har haft våran pool i 10 år. Missan den där vloggen. Det var sant. Det säger att jag är väldigt svintrött.
Ja, just. Jag vet att jag gör det. Jag kan inte ens göra någonting just nu. Jag vill bara sitta kvar här. Men jag måste helst ställa mig upp och vattna med mig blommor. Det ena. Men det andra är att jag packar upp en saker och även byta om. Faktiskt, för jag är fortfarande väldigt varm. Jag ska göra en ny vlogg imorgon och även på tisdag och på onsdag med på jobbet innan jag tar ledigt. Det kan hända att jag gör en vlogg på seglägret också, men vi får se om jag gör det. Men bilder däremot kommer det finnas däremot, faktiskt. Jag kanske tar tåget i Aspedalen på fredag. Vi får se och gå resten. Vi får se om jag gör det. Faktiskt. Om jag gör det så blir det nog bra faktiskt. För då kan jag gå av och gå resten. För det är inte så långt ifrån. Det kan jag ta kanske ungefär bara säkert 5 eller 10 minuter bara. Så det är inte så långt, är det inte. Lika långt som när jag går till Helleberget typ ungefär. Men vi får se helt enkelt hur jag gör på fredag. Men däremot så är det segläger, det är det. Ja, bananer så räcker i alla fall. Faktiskt, det är väldigt tur det är. Faktiskt. Nej, vad säger det ska vi? Ja, vi ser. Jag. Ja. Ja, men jag måste ha sig nu. Skippla dörren kanske lite grann. Och vädra lite grann. Men jag är här igen där. Jag får vara min sol fortfarande. Jag ska inte ha det här på mig. Det här ska jag på mig nu. Jag hade det på mig imorgon, men den här tröjan däremot, den här kommer jag ha på mig imorgon däremot. För jag ska ha på mitt linne och mina strandbyxor på mig imorgon igen. Åh gud, det var skönt. Jag börjar kanske vattna först kanske. Gud. Det är bättre kanske. Ja, gör det först. Sen kan du... Ja. Jag gör det. Så här gör vi. Jag går vattna mina blommor först. Och sen efter det packar jag mina saker. Och sen byter om. Det är som vanligt normalt. Som vanligt normalt. Men jag gillar det som jag gjorde förut i alla fall. Ni vet vad det är. Ja. Att jag fick. Hör du? Just det. Jag vill inte säga. Gud. Jag ser inte mer än så. Just det. Jag är helt nere nu. Min väska är där ute. Det är första gången då, va? Så är det det. Ja, det är det. Först, ja precis, det är det. Det är första gången som jag fick göra det faktiskt. Först ut och sen inne. Det var min andra gång faktiskt. Jag är här, här i Vätskallan. Faktiskt. Och inte bara det, inte bara gillar det. Jag gillar det, det gör jag. Men jag gör aldrig det här hemma ändå. Att hacka lök. Jag har gjort det tidigare, men det gör jag längre. Bara för att jag ser att det är svårt att göra det, för att man får ju tårar i ögonen. Och man bara... Gråter typ. Nu blir jag gråta på beställning nu. Men jag gillar inte att gråta av lök. Det gillar inte jag. Så det är därför så gör mina personaler det istället åt mig. Faktiskt.
Mejla den då, varför vet jag inte. Jag kommer. Jag vet inte, jag gör bara. Och så är det att vattna blommor för det ska jag nu. Jag ska jag bara, men det gör jag faktiskt. Jag ska städa, inte idag utan imorgon jag gör det. Jag hinner inte, jag har... Jag kan säga det på en gång kanske. Egentligen har jag... Oj, jag är här. Alltså så här, egentligen har jag städat idag egentligen. Men jag klockan är för mycket nu och klockan är över 6 faktiskt. Så vill jag städa imorgon istället. Jag vet inte varför. Det är som att gubben i lådan här. Gubben i lådan. Så är du. Här är jag. Jag är här sedan där jag. Nu känner jag att jag är trött. Jag är trött. Allvarligt talat, jag skojar inte. Jag kommer tillbaka igen så bara på toaletten. Jag kommer.
Jag ser ändå, jag ser den här ändå. Den här var det, jag hade på mig. Jag är uppvuxen med att uppvuxen med saker och ting. Det är också rådjurskid, alltså sådana här rådjursungar. Det är inte så att ni vill höra det också. Det var så att det är illa som. De som är söta. Vi har varit i kyrka idag, men jag glömde säga det förut, att vi har varit i kyrka idag. Det har vi också. I morse. Jag har sett det, jag hade skaffat en rådjursk kid. Jag ser ändå jättegärna nu, att jag... Hej då, mikrona. Faktiskt, de här var det. De ser jag på imorgon. Och det här linnet ska jag också på imorgon igen. Och de här tror jag tar på mig.
så står den här och den har det här. Nej, okej, det här var det här. Den här är väldigt mjuk, jag vill säga den kanske, eller jag gör det. Nu så, jag har tagit av mig tightsen, men jag har tagit upp i mest i alla fall. Det känns så lugnt faktiskt, jag har faktiskt, nu faktiskt. Det blir ingen middag idag faktiskt, för jag har sett mig innan. Makaroner och köpelar innan hemma hos min familj. Så det är därför, men jag glömde planera i alla fall och jag har en helg så nästa med sin vlogg. Då är det som jag sa precis, faktiskt, att vi har den här poolen. Den här vloggen är det, den här vloggen är jag om att jag kom på bilderna förut. Vi ses nästa vlogg i alla fall. Nu ser jag att det är på. Jag glömde på mig nu, så ses i nästa vlogg. Och vi älskar er allpa. Puss, puss.